Nästa spoiler. Det var väl inte. Hej hörni, vi sitter på buss just nu. Har suttit här några timmar, hur många timmar vill vi? Totalt så har vi suttit några 7 timmar. Vi är på väg till Oslo för att kunna vara med i OMG 2018. Oslo Moment Gathering. Och med oss har vi med mig. Mig. En trött Wilmer. En Pontus. Och mig. En Tobias. Vi har ett. Äter du? Det är... Lyssna inte på dem. Norge. Jag här. Du såg sönder den. Det här stället som vi ska till, det ligger en bit ditåt. Och vi har bestämt att gå. Vi ska äta vindruvor. Han ska äta mina vindruvor. Äta myror? Det fanns en ekvang som var vindruvor. Döda människor. Wilmers striptease nummer 2. Vi har observerat att i Oslo så finns det jättemånga roliga ställen. Typ här. Fortsätt! Hur känns det att vara i Norge, i Oslo och strippa 2 gånger? Det känns bra, jag börjar min karriär. Nej, det var min karriär! Vi kan väl köra tillsammans. Okej, vi kör tillsammans, det blir bra. Hur många timmar har vi varit här nu? 2 timmar och 15 minuter. Hur långt har vi kommit? 500 meter. Vi går inte därifrån. Till hit. Nu går jag, skitsamma. Hej då. Vi har hittat. Åh. Vilken passig dag. Jag vill gärna gå vilse och hitta vår väg tillbaka igen själv. Det är så man lär sig. Så här är det. Jag berättade inte det när vi var i Santorini. Nej, hallå. Cut. Vänta. Wilmer mår dåligt i magen varje gång vi åker någonstans. I Santorini så mådde han dåligt också. Nu så mår han bättre, men han markerar revir med metangas. Så, inget mer än det. Ja, okej. Det duger. Aj! Så jag förlorat 2 personer. Det är bara jag och Wilmer kvar nu. Varför går vi dumma vägar för? Alltid! Ah, vart är vi? Vart är vi? Om någon hittar det här kameran och kan svenska så vet ni att jag älskade glass när jag levde. Och när jag är död så kommer jag också älska glass. Kolla på Pontus rygg härifrån. Det är bara... Det är så här.
Jag bara, lyser upp. Aj! Om min klättring? Ja. Ja, det gick bra. Men det var inte värt det, för vi såg ingenting. Det är ju han. Naken tjej! Om det är så att ni skulle vilja se OMG 2018 mera parkour-del av det, så kolla in Doms kanal här till höger. Går vi då? Not allowed. Not allowed. Då är vi bara beträd på egen risk. Mm. Oh. Kör. Man ser inte mer. Ja, Pontus borde inte få vara i Oslo. Han kommer ta sönder hela Oslo. Jag tror min här vlogg-video kommer vara så här, på grund av copyright issues. Nej, det här är samma historia igen. Jag ska berätta vad som hände. Det var en stor björn som var här och förstörde det här. Ska jag säga att åka? Och jag har tejp faktiskt. Nu ska... Så, vi gjorde ett försök. Tobbe förstörde den. I 9 kanske? 9. Skitmånga timmar utan mat. Nu har vi ute och går mitt i fanns igen. Sen vi kom hit så har vi gått överallt. Och det har tagit jättelång tid. Det har gått överallt. Vi har varit i typ en tiondel av Oslo. Och ändå har vi inte kommit någonstans där vi ska vara. Det går bara fel hela tiden. Nu letar vi i alla fall. Eller vi har letat efter typ ett sätt att ta oss ner i flera timmar nu. Jag tror vi har kommit fram någonstans. Vi är närmare i alla fall. Vi är närmare nu än vad vi var förut. Ja. Men inte jag orkar inte prata. Den här vloggen kommer handla om gång och mental styrka i Norges vildmark. Ja. Hörrni, jag ska inte plåga er mer med den här vloggen. Kom ihåg och likea min video, dela min video och subba på min kanal om du tycker det är något vettigt jag håller på med, vilket jag gör inte jag just nu. Så ses vi andra videon. Hej då. Vänta, jag är på G. Oh. Jag fick med dem. Öppna luften. Det här är min vlogg. Kolla, det är grönt här. Vänta, jag måste göra den. Norge, jag är här. Kom igen. Pontus, du måste ha mer känsla, vi kör. Men jag ser alla finnar på. Det här stället som vi ska till ligger en liten bit. Jaha, okej, vänta. Ja, jag måste fisa. Ja, där fisar jag. Nej. Jag tvingar mina kompisar att visa. Det finns där bara så du vet. Ja. Jag kan prata. Gillar den här videon, prenumerera. Ses vi nästa. Men nej, det ska vi inte göra. Lägg av, det är inte ens klart. Hype man. Man ska köpa 33 liter. 33 centiliter. Ja, om vi ska köpa 33 liter av det där, då blir det ju 3100 norska kronor. Det kostar en burk och där finns... Jag undrar vart, verkligen vart.